I tvåan börjar nu K-special Geisha. Och här i ettan börjar strax Upp till bevis. Först något annat ur helgens utbud. Pappa och jag har faktiskt varit lite oroliga att han... Har ni trott att Robert är bög? Är hon svart? Mamma! Den här tiden med Astrid har fått mig att förstå meningen med livet. Hur länge har ni varit tillsammans? 3 dagar. Agnes, kom hit! Nu! Robert, dra inte in mina barn i den här farsen. Det kokar hos Agnes. Söndag i ettan. See that? Give it to me. Han går på gatan som vem som helst men får omgivningen att tappa hakan. Hello. Han heter David Blaine och har hela världen som spelplats. Så bered dig på en resa med fokus på hokus pokus. David Blaine, gatumagiker, lördag i ettan.